vengeance. This is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, you sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Your favorite dreams, can't you see, getting closer. Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's fear. It's the preacher and the pulpit and your blood devotion. The sound from breaking at the brick of every wall is holding all that you know. So tell me, do you wanna go? Välkomna till årets musiktävling Bandkampen. Det är jag som är Charlotte och jag kommer leda er genom kvällen. Till årets final så har 4 band tagit sig genom spännande deltävlingar. Och nu är det dags, vinna eller försvinna. Så här har vi de olika banden. Låt mig presentera. Flames of Glitter med Disco. Pangea med Punk. Barbie Dolls med Ballad. Och sist men inte minst, Two Direction med Pop. Hur känns det att vara här? Alltså det är lite pirrigt, men det är jättekul. Peace! Och hur tycker ni att det känns att vara här? Kul att se alla mina fans. Ja. Och här har vi min kära syster. Hur tycker du att det känns att vara här? Bara att vara här är som att vinna. Ja, så ödmjukt. Det märks att vi är släkt. Och hur känns det att vara här? Det känns bra. Det känns själv. Jo, det känns bra. Nu är det dags för en snabb repetition från de tidigare deltävlingarna. At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back. I just walked in and found you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. And if I know
for just one second. You'll be back to bother me. Go now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with your body? Do you think I crumble? Do you think I lay down and die? Oh, and I will survive. Finalens förutsättningar lite. Man kommer inte få spela den genren man har valt, utan man kommer få spela varandras genrer istället. Vi kommer att låta slumpen avgöra vilken genre man får, och detta kommer att visa om ni är tillräckligt duktiga musiker för skivkontraktet och 100 000 kronor. Hur känns detta? Jo, men det är bullshit alltihop, men så länge jag får disco så är jag väl nöjd.
Då får vi väl hoppas att ni inte får disco. Och hur känns det här borta då, kära syster? Bara att vara här är som att vinna. Ja, så ödmjuk. Och hur känns det här borta? Jag vill gärna sjunga One Direction, men det kommer bli bra ändå, mina fans. Ja, det tror jag säkert. Och hur känns det här? Alltså, det finns ju värre saker i världen som typ krig och sånt. Peace! Ja, du har ju så rätt. Då är det dags att lotta, så att ni kan börja komma och ta en lapp. Punk. Då kan ni komma, Flames of Glitter. Ballad. Och så ni, Barbie Dolls. Och nej, tjejer. Vi fick pop. Crystal, var inte ledsen. Vi fixar det här, eller hur tjejer? Ja, det tror jag också. Och så är det er. Vi tänker inte ta den där lappen. Vi vet vad det står på den och vi tänker inte ta den. Vi går inte med på detta. Ta lappen? Ja, nej. Alltså, vi tänker inte röra den. Nej. Alltså. Då får väl jag ta den. Så, ni fick disco. Bra! Vi ses igen om 2 timmar. Vi önskar alla band ett stort lycka till. Nu kör vi! Stay the line, stay the line. Vadå, gillar du disco eller? Jag har faktiskt aldrig påstått motsatsen. Nej, fast jag spelar ju ett punkband så då har du typ. Vad är problemet? Vi måste följa reglerna om vi vill vinna tävling och vi vill vinna, eller hur? Så vad spelar det för roll? Ja, men vem bryr sig om reglerna om de ser, inte ser vad vi egentligen kan? Vi kan punk. Alltså sluta med din attityd. Nu överreglar jag ju igen som du alltid gör när saker inte går som du vill. Men vadå, tänker du följa bullshit-reglerna eller? Ja, jag tänker inte ge upp nu. Vi kan ändå inte göra någonting åt saken, så det är lika bara köra. Ja, men det är verkligen som att du är den enda här som tycker så. Men det är väl klart, du alla aldrig passat in här ändå. Nej, det kanske jag inte gjort. Det gör jag inte, för enda anledningen att jag är med här är för att du tvingade mig till det. Du blir alltid så arg, jag vågar inte säga nej. Nej, enda anledningen att du är med här är för att du inte har några andra vänner. Och det vet vi alla. Och du behandlar jag så kallade vänner för skit. Alltså, ska du gå nu sluta. Också förstöra igen som du alltid gör? Vivica är väldigt känslig att hon börjar snart gråta, så bara sluta. Ja, om jag nu förstör så går jag väl då. Jag känns det du som är det. Oj, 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 drama. Vad händer här då? Nej, allting är bra. Ja, nej alltså, det tvivlar jag på, men ja, vad har du för position? Ja, jag är sångare, uppenbarligen. Ja, ja, såklart. Och vad har du för position? I sängen eller? Nej, alltså i bandet såklart. Jag drömmer bort lite. Jag spelar trummor. Ja, men vad kul. Ni får lycka till hörni. Så fan vad onödigt. Alltså jag är så trött på hennes attityd. Men vi klarar inte utan henne. Jag är så trött på hennes attityd. Hon har alltid varit sån. Ja, det är väl lika bra att börja repa eller? Ja. Inte, jag kan inte spela detta. Men alltså du får försöka, vi har ju ingen annan. Ja, nu var det så att det här lät alldeles för bra för att vi ska kunna vinna den här töntiga tävlingen. Så jag tycker vi kan tända till oss lite med lite töntigare instrument, lite töntigare sång. Bara helt enkelt mer töntigt så kan vi vinna den här töntiga tävlingen. Ja. Så vi fick den här låten, vad tycker ni? Den är jättebra. Mm. Ja, den är bra. Ja.
Den heter Confident och den går i C-dur. Så att, jag tänker att vi kan väl bara ta våra instrument och köra som vi brukar. Okej. Okay. Mm. Men hallå, Crystal och Nikita. Nu är det faktiskt min tur att sjunga. Ja, så det är bra med lite variation i bandet. Så att alla får göra vad de vill. Ja, exakt. Alltså, Avery, lilla gumman. Du vet ju att det är vi som är sångarna. Du kan inte bara komma och förstöra allting. Det är så orättvist. Gumman, vi har talang. Och inte du. Plus att du inte kan dansa än. Så gå tillbaka till dina trummor där du hör hemma. Kapisch? Vad snackar du om? Jag kan visst sjunga. Men rör inte mig, det är sönderkutta plattan. Crystal, sluta! Vad håller du på med? Avery, det är lugnt. Du är bättre än så här. Jag vet. Gumman, tänk på vårt rykte. Åh nej, mitt smink. Alltså, Avery måste alltid komma och förstöra allt. Oh, nej, men det är lugnt. Jag har smink i min handväska. Vänta här, jag ska hämta. Mm. Hej, Charlotte. Hej. Nej, men hej, tjejer. Nej, men Chanel, varför ser du så upprörd ut? För att de bråkar hela tiden och jag vet inte vad jag ska göra. För vi kommer aldrig klara det tillsammans. Nej, men nej. Kom, tjejer. Tjejer, ni måste lösa detta. Det enda sättet för er att vinna är om ni gör det tillsammans. De flesta av de andra banden bråkar. Och alltså, ni ska vara systrar. Ni är som mina systrar. Jag älskar er. Ni måste lösa detta. Mm. Okej då. Förlåt för att jag knuffade dig. Mm, förlåt om jag var lite dryg. Barbie Dolls Forever! Nej, men hej. Hur går det här? Det har gått så bra. Vad har jag tänkt? Det var nästan det. Alltså, det är svårt. Ja, alltså ni vet min syster Chanel, hon spelar ju i Barbie Dolls och hon fick ju eran genre pop och hon kommer göra så mycket bättre än er. Trevligt. Vad gör du? Nej men alltså, ni får lycka till. Det verkar ju som att ni behöver det. Alltså hon liknar typ minst 10 av mina kompisar. Alltså. Alltså jag tycker domar lite blir inte den man vill ha. Och sen är helt klart mot oss. Se på låten. Ja, den var väl bra. Skojarna låter suger. Vi ska stå på scen och sjunga det här. De har inte ens någon lyrics. Och sjunger bara na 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 na. Vad betyder det? Och kommer min mormor och alla mina fans tycker om mig. Vilka fans? Den enda gillar dig mormor. Filmade du mig? Ja, den är redan viral. Vänta, vi snutte filt. Nej. Snälla, du är 16. Väx upp jo, nu. Vänta den. Så ingen av mina andra kompisar hade sjunkit så här lågt. Alltså om vi ska vinna den här tävlingen får du rycka upp dig. Du kan inte sitta på golvet och gråta. Alltså, du är bra och begåvad. Det kommer gå bra. Ja, på skala 1-10 är bra, ja. 200. Ja, jag säger kompositören Wolfgang Amadeus. Nej, bättre. Oh. Men sluta! Ge honom hybris. Det kommer gå skitbra, vi kommer stå på scen så kan vi sjunga. Na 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 na. Tyst! Vadå, det lät väl bra? Ja, vi tänkte i alla fall att du skulle spela bas istället för sjunga. Och du, Erik, tar gitarren. Och ni två sjunger och jag får spela trummor. Och sen, den tar jag. Visste ni att jag faktiskt spelar gitarr i någon av min andra band? Ingen bryr sig. Jaha, ballad, end of the road, löser vi det här? Vi får göra det bästa av situationen så kommer allting gå jättebra. Ja, fast vi är ett discoband, vi kan inte sjunga ballad. Hur ska vi kunna dansa? Vem var den som anmälde oss? Alltså, det var ju du. Nej, det var du. Jag skulle inte på mig. Men lägg av, det var ett gemensamt beslut. Vi får göra det bästa av situationen. Ja, fast det spelar ingen roll att vi är i final om vi ska vara så här. Vi kan ju försöka åtminstone. Ja, ta det första versen och så kör vi. Nej, men jag vill inte ens sjunga den här låten. Jo, men kom igen, nu kör vi. Okej. We belong. Nej, hörni, det här går inte. Jo, kom igen. Ja, testa igen. Oh. We belong together. Nej, det funkar inte. Ja, men vi får byta sånger och det här går ju inte. Ja, jag testar en gång till då. We belong to...
Varför gör du det så svårt? Var kommer alla dessa känslor ifrån? Jag minns jag hade dukat upp bordet för två och väntade på att du skulle komma hem och krama mig så där som du alltid brukade göra. Men du kom aldrig. Orden ekade i mitt huvud. Hur kunde du bara vara borta och lämna mig här helt ensam? Gången när du tittade mig så djupt in i ögonen att själen smälte förblev minnen, inte verklighet. Med gråten i halsen bläddrade jag långsamt igenom skivorna som du alltid brukade lyssna på. Och när jag hörde dem så kändes det som om ingenting hade förändrats. Som om du fortfarande fanns kvar här vid min sida. Dina energifyllda sånger om fred och lycka hjälpte mig att gå vidare. Och de fick mig att inse glädjen med musik. Så jag sökte mig till musiken och gömde mig bakom en vägg av glitter och glamour. Ingen skulle få se hur jag verkligen kände. De skulle ändå aldrig förstå. Bara du kunde förstå. Jag visade bara det som folk ville se. En lycklig discotjej som motiverar andra. Men innerst inne fanns bara ett krossat hjärta. Jag gick runt med tegelstenar på axlarna och knivar i ryggen. Mina vingar hade eldats upp samtidigt som folk förväntade sig att jag skulle flyga. Mitt hjärta dog med dig. Trots det kan jag fortfarande höra din röst om nätterna. Men när jag vaknar så finns du inte längre kvar vid min sida. Dagen är likt mardrömmen som jag inte kan vakna upp ifrån. Jag försökte starta om mitt liv men ärren sitter kvar. Jag har gömt undan allt fram tills idag. Hur ska jag kunna sjunga en låt om kärlek? Hur ska jag kunna öppna upp mitt hjärta när det bara är du som har nyckeln? Jag saknar dig så. Alltså nej, nu får du sluta. Kan du ta dig samman eller? Alltså du är ju inte enda som har jobbigt här i livet. Respektera henne vinna detta. Lorre. Och kanske haft det tufft, det vet ju inte du. Ja, varför måste vi vinna egentligen? Vi är disco, vi ska bara sprida glädje. Ja, fast detta är viktigt för mig. Men vad är det som är så viktigt? Ja, jag har någonting jag inte berättar för er. Jag har ett barn. Och vi måste vinna den här tävlingen för att få pengarna och för att vi ska kunna försörja honom. Nej, men gud! Har du gråtit? Nej. Har ni bråkat? Nej. Nej? Fast visst har ni väl bråkat? Du har ingenting med det att göra. Gå härifrån. Peace. Oj, oj! Bitter stämning hos Flames of Glitter! Förstår ni nu varför vi måste vinna det? Jag förstår att det är jobbigt för er, men nu kör vi. Ja, nu vinner vi det här, hörni. Flames of Glitter! I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing. 'Cause everyone's listening when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? What would life be without a song or dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me.
tillbaka till tävlingen och som vi sett under sändningen så har banden stått inför olika utmaningar. Och nu är det äntligen dags att tävla. Vinnarna går härifrån med ett skivkontrakt och 100 000 kronor. En stor chans att slå igenom inför denna miljonpublik. Glöm inte att rösta på era favoriter så de går säkrast att vinna det härifrån. Nu står jag här med Barbie Doll som kommer tävla först. Och vill ni rösta på dem så ringer ni till 077-199901. Two Direction och vill ni rösta på dem så ringer ni till 077-199902. And we crawl and we crawl.
Nu var vi framme vid det tredje bidraget, Flames of Glitter. Och vill ni rösta på dem så ringer ni 077-199903. Yeah.
natural. You belong to me, I belong to you. Sist ut har vi Pangea, och vill ni rösta på dem så ringer ni 077-199904. And it wouldn't be a bad thing, but I don't get no loving, and that's no lie. Spend the night in Frisco with every kind of disco. From the night I kissed her, bye. Don't blame it on the sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times, blame it on the boogie. Don't blame it on the sunshine. Vid sanningens minut. Här i min hand har jag ett resultat. Ett besked från tittarna. Jag kan meddela att vi har slagit röstrekord med 3 467 000 röster. Och nu är det dags. På en hedrande delad tredje plats kommer Pangea! Hur känns detta? Jag sa att vi inte kunde spela disco. Men jag tyckte att ni var jätteduktiga. Delad tredje plats med Pangea är tyvärr Barbie Dolls. Och hur känns detta då, fina syster? Bara att vara här är som att vinna. Ja, så ödmjukt. Det märks att vi är släkt.
Då kan de resterande banden komma fram. Vad hade ni gjort med pengarna utifall att ni vinner? Vi hade använt pengarna till att försörja min son så att han får den framtid han förtjänar. Det var ju bra. Och vad ska ni göra med pengarna utifall att ni vinner? Shoppa loss, köpa lite Gucci. Ja, det var ju synd. Okej, vinnaren i årets bandkamp är... Two Direction! Tack alla mina fans och mormor och One Direction om de lyssnar på alla. Så nu när jag tänker efter så kan vi behålla skivkontraktet och ge pengarna till era barn. Så med denna fina bild så säger vi hej då. Tack så mycket för att ni kollade. Dreams have no limitations. That's what it's all about.